Hallå! Kärman, Raz, live skriver vi. Vi har Besser, tror jag det. Jag har inte kollat så noga. Ja, Brock Besser. Ska vi se, 10 spots. Vinnaren, översta vinner. Timestamp efter 2. Easy peasy. 1, 2. Jo då. Då ska vi se. Lycka till. Ettan vinner. Good luck. Grattis, Mikael Tysell. Bye bye.